Vad sa du? Välkommen till polisen och pratar med Magnus Wiklund. Ja, hej, hej Magnus. Mitt namn är Dittari Etuma. Då ser mitt personnummer, ja. Kan jag ta det för säkerhets skull? 660409-0362. Ja, och kan jag ta ditt mobilnummer till att börja med? 0703-999-069. Ja, ett ögonblick då. Ja, vad heter du för efternamn? Dittari Etuma. Ja, då har jag det. Ja, vad kan jag hjälpa till med? Ja, du kanske ser att jag har redan fått ett diarienummer på anmält brott som handlar om misstanke om mord. Och det är K754. Ser du den? Nej, kan jag ta det? K754-0020-19. Ja. Nej, det, sitter du, ringer du hemifrån eller ringer du? Jag prasslar lite med papper, men jag ska sluta. Ja, nej, ja, nu hörs det lite bättre. Ja. 5 000. Ett ögonblick då. Kan du upprepa efter K? Ja, det är då. Jag ska ta mina briller. 154. Ja. 0020. Ja. Sträck 19. Ja, precis. Hittar du ärendet? Jag håller på att kolla i systemet. Så ett ögonblick bara. Ja. Om det hänger kvar. Ja. Ja. Det är tredje gången jag ringer angående Åkes bortgång och anmäler diverse delar. Som ingår i brottet som har begåtts, som har lett till det här massbrottskedjan. Som förmodligen har mynnat i
mordet av Åke. Vi behöver en pålitlig obducent. Sådana går inte att finna nu för tiden. Ja, ett av, nu, ursäkta, jag fick vänta. Jag fick ditt nummer där. Och rörde ärendet om misstanke om mord? Ja, det stämmer, ja. Ja. Och ja. Jag ringer tredje gången för det är ett omfattande delar i hela ärendet. Det första var ju självaste att han har ju... Hänger kvar. Jag måste kolla med en kollega om vi hittar exakt ärende. Så vänta kvar i telefon bara. Okej. Okay. Tack. Det är inte så bra med digitalt ändå. Det kan ju, de kan ju justeras. De kan manipuleras. Ja, gud, vad det kan göras med digitala handlingar. Ingen har ringt mig. Trots att jag har anmält det här brottet redan 6 december. Och det är 13 december idag. Ingen utredare har ringt mig från polisen. Ingen har bjudit in mig till förhör. Eller ens begärt något e-post. Bevisning. Ingenting alltså. Och det kan man säga är ju den fjärde avlidne i våra kretsar här som utreds inte. Bortgång utreds inte, trots att man har misstanke. Och anmäler dem. Man måste ju ligga på. Man måste hjälpa till. Stackars polisen. Som går på knäna och är övertagen av främmande makt. Som alla andra. Tidigare statsstrukturer som har bolagiserats. Men det här fallet är väldigt viktigt. Det är ett nyckelfall genom vilken vi kan låsa upp. Ett helt system av statsövertag. Och det planerade krigsbrottet av förvandling av staterna till dödslägren. Ja, hej, ursäkta, jag fick vänta. Det är så här, jag måste för att hitta för att jag får upp det där ärendet måste jag kolla vidare systemet. Men jag gör så här att jag tar de uppgifter du vill lämna nu om det där ärendet och så noterar jag dem och sen får jag be om att ringa upp dig så fort som möjligt i eftermiddag när jag har hittat ärendet i systemet. Vad bra. Tack så jättemycket, Magnus. Ja, ja, men så du kan, vad är det du vill meddela eller tillföra det ärendet nu? Ja, så för att bara inleda i två meningar så har jag ju lämnat, det här är tredje gången jag lämnar uppgifter om det här misstanke om mord. Det första gången anmälde jag bara att hans aorta spricka kunde ha varit helt enkelt
organplockares metod för att komma åt organen. Ifall det finns brottslig verksamhet på sjukhuset. För han väldigt märkligt kom från Sankt Görans psykiatriska sjukhus till Karolinska, så efter att han har checkat in för psykiska besvär, inte för några fysiska besvär. Och sen det andra var ju att jag anmälde att det var dagen innan som Åke Karlsson, den avlidne, var på Haninge kommun och lämnade in krav på att kunna kontrollera kommunens verksamhet. För vår urfolksförening har misstankar om att kommunbolaget har övertagits av främmande makt. Så det är de två saker som är anmälda redan. Men den tredje saken är att som jag vill anmäla idag. Så det nya, det räcker med att ta... Det nya. Ja. Det handlar ju om att vår urfolksförening, vilket vi har här i Jordbro. Ursäkta, kan du upprepa det? Urfolksförening. Urfolksförening, det är som aboriginer, du vet. Ja. Och det heter Östersjö urfolksting. Urfolksförening i vart, vilken ort så? I Jordbro. Jordbro. Ja. Och det heter Östersjö. Kan du bokstavera det? Det är som havet, du vet, Östersjö. Östersjö. Ja. Urfolks. Ja. Ting. Urfolksting. Ting som domstol. Ting, gammal ord. Östersjö urfolksting heter vår förening. Och den är vida känd i Haninge kommun. För vi begär att kunna kontrollera det som pågår. Och och det som jag vill anmäla idag är att den avlidne Åke Karlsson 17 juni hävdade att urfolk har rätten till Jordbro gravfältet. Till Jordbro gravfältet. Ja, och han hävdade det i ett juridiskt syfte. Och det videofilmades och det ligger på YouTube och det är allmänt juridiskt hävdande. Och han är just personen som har hävdat den här rätten, den svenska urfolksmannen Åke Karlsson. Och det handlade då om att Haninge kommun utan samarbete med urfolksföreningen höll på att fälla träd på Jordbro gravfältet. Utan samarbete höll på att fälla träd på Jordbro gravfältet. Ja. Och dessutom dra ut dem med traktorer. Varmed de har ju förstört det här tusentalsåriga kultplatsen. Och skändat det. Och vi hade erbjudit att ta ut och hantera träden med arbetshästar som också slaktas här i området för de anses onödiga. Så hela arbetshästrasen håller på att slaktas ner. Det är ju tunga processer. Och då, så det handlar om att urfolksföreningen har en tvist med kommunen om vem som har rätt att förvalta den här marken, Jordbro gravfältet. Ja, just det. Och är du säker på att inte det här är något, den här tvist, att det inte är ett civilrättsligt ärende? Ursäkta, vad sa du?
Är du säker på att det här inte är att en tvist ni är det ett polisiärt ärende? Vill du göra en polisanmälan alltså? Ja, därför att det här är ju motiv till mord. Okej, och på vilket sätt är det motivet? Ja, det rörde det ärendet. Åke Karlsson är den rättsliga hävdaren. Han är, kan man säga, herren, den urfolksherren där som hävdar det här. Marken och sina förfäders gravplatser där. Just det. Ja, för att jag har inte hunnit alltså läsa in mig på ärendet som du sa förut, för att jag måste kolla system, och när jag gjort det kan jag återkoppla till dig då. Men jag tar upp den här informationen du säger. Ja. Så ringer jag upp dig så fort jag hittar. Bara två tillmeningar. Två tillmeningar bara. Ja, absolut. Ja, absolut. Och den samma dag, 17 juni, det var två stora traktorer där som höll på från Haninge kommun. Och som höll på med väg. Men de höll inte med virket som var redan fällt där. Men i varje fall, jag och Åke försökte stoppa dem på vägen för att fråga när de ska, vad som kommer hända med det här stulna virket. Och de körde nästan på oss. Det var en fruktansvärd incident där faktiskt. De vägrade stanna. Så det är någon slags omänsklig maktutövning som det här bolaget har mot urfolket. Som kan till och med mynna i mord, verkar som. Ja. Och sen är det ju det att vi har begärt att obduktionen utförs och att han ska inte kremeras den 18:e när minnesstunden är. Och tiderna tickar. Tiden tickar, det är bara några dagar kvar nu och vi har inte fått besked från er. Ni väntar besked från poliserna? Ja, för det här, hans kremering 18 december måste ju stoppas och obduktionen måste obduktionen i vår närvaro utföras så att vi kan se att hans organ är inte plockade. För vi misstänker att han har plockats på organ. Man kan ju tjäna 1 000 000 kronor ifall man är brottslig organplockare. Och Sankt Görans sjukhus är numera i fransk ägo. Så det är internationell kriminell verksamhet kan vara inblandad. Och sådana här urfolks kungar som man kan säga att Åke Karlsson var, de är ju av stor värde på organhandlarmarknaden. Ja. Ja. Och hur länge har ni väntat på besked angående den här? Jag har första... jag har anmält det här brottet bara 6 december. För det tog oss en månad att ta reda på att han är bortgången. Ja, precis. Jag gör så här att jag försöker hitta det där ärendet och så ringa tillbaka till dig. Och det är 070-399-9069. Ja, men jag kommer ju säga numret på lite annorlunda sätt. 0703-999-069. Ja, exakt. Ja. Kan jag be om ditt namn också? Ja, Magnus Wiklund. Magnus. Och när jag ringer sen så kommer jag ringa från dolt nummer så att du vet att Ja. Kommer du vara upptagen i eftermiddag på något möte eller kan jag nå dig när som helst? Det vore bra ifall du kan ringa vid 3-tiden. Jag kan inte lova att det blir exakt då, men jag försöker ringa dig så fort. Jag kommer vara upptagen nu 1,5 timmar tror jag ungefär. Ja, men jag ringer så fort jag får tag i ärendet. Så. Men ifall jag har stängt bort telefonen så vet du att 2:30 sätter jag på den igen. Ja. Okej, tack så jättemycket Magnus och ha det bra, hej. Tack så mycket.